Fick fundera lite först för att jag kommer från ett ganska, kan man säga, turbulent halvvilt supporterskap innan och visste väl inte liksom, jag visste vad jag kunde, men visste också att jag inte var jätteerfaren när det gäller föreningsarbete och att jag inte var så jätteerfaren när det gäller hockey som sport, så att säga. Däremot hade jag varit väldigt aktiv supporter på Hammarbys hockeymatcher. Så att det var ju, jag hade ju ingen tvekan på mitt hjärta och engagemang, däremot på kanske lite andra delar. Men samtidigt så kände jag att det fanns ett ganska stort förtroende. Det var många som frågade mig och då kände jag att det var ju på något sätt en värdemätare i sig. Så att, och en jävligt häftig grej att ställa upp och vara med och återskapa. För att jag brann otroligt mycket för hockeyn i Bajenland och mådde väldigt dåligt över den konkurs som hade skett då. Så jag ville verkligen vara med och driva på i att skapa nytt liv helt enkelt i hockeyn i Bajenland. När Bajen kommer in på plan, då skiner solen över Stockholms stad. Djurgården gnaget, de får torsk. Jag ser till själva resan vi har gjort under de här åren, så är det ju så här långt har det ju gått som önskat, men långt över förväntan egentligen. Alla hoppas ju på att vi skulle gå upp till ettan på så kort tid, men det har gått mycket snabbare än vad jag hade förväntat mig. Sen såklart då är det ju ett visst antal matcher som man minns allra mest. Som till exempel den allra första matchen som var ute på Stora Mossen, där det kom 2000 pers då. Till den hallen, till en bortamatch vi hade i Södertälje där första säsongen, där vi var, jag vet inte hur många det var, men det var väl 1500 personer som kom till Scania-rinken, som den hette, vad fan heter den nu för tiden, skitsamma, med Scania-rinken i alla fall, och skapade en helt otrolig stämning där. Och så sen såklart då alla Bajenkvällar. Alla sjunger, just idag är jag stark. Salut för grönvit fana, Hammarby. Ja, det är ju inte vilket lag som helst det här. Det är Bajen, va? Och Bajen är min moderklubb. Jag spelade fotboll och hockey i Hammarby i Bajen på 60- och 70-talet. Och startade min ledargärning i Bajen på 70-talet, så att det var enda möjligheten, om man nu ser det som en möjlighet, att jag skulle bli tränare igen, det var att Bajen fans ringde, och det gjorde de, och då får man inte säga nej. Det är vi supportrar helt och hållet som styr föreningen, skapar föreningen, alltihopa. Det är ju supportrar som är med och spelar, det är supportrar som är ledare, coacher, allihopa är vi supportrar. Och alla har i botten ett Hammarbyhjärta. Det är det handlar om. Hammar, Hammar, Hammarby. Det är vi som är. Hammar, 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 Hammarby. Det är vi som är. Hammar, Hammar, Hammarby. Salut för grönvit fana, Hammarby. Hammarby Hockey är tillbaka, där vi hör hemma. I familjen, på elitnivå och på hovet. Välkommen hem.